Hej och välkommen till Gravid vecka för vecka. Nu är det vecka 36. Och jag är så helvetes trött. Alltså jag fattar inte hur jag ska stå ut i 4 veckor till. Men allt är bra. Jag och Gustav hade 2 dagar av barnvakt. Matteo var hos farfar och farmor på landet. Och jag, Evelyn var hos mormor. Så de fick lite kvalitetstid med sina far- och morföräldrar. Och jag och Gustav fick hänga. Och vi gick på dejt. Vi bodde bara hemma och liksom städade upp allting som man slapp några sysslor. Så det är ganska häftigt att bara vakna upp och inte behöva göra frukost till barnen, utan det bara är han och jag. Nej, men vi var hemma, åt långa frukostar, var och tränade. Och sen så var vi och såg Apornas planet. Jag kommer inte ihåg någon av de film, den som går på bio, så jävla bra. Jag trodde inte den skulle vara så bra. Jag tänkte, herregud, här sitter jag och tittar på ett gäng apor som pratar. Men jädra, vilka skådisar. Men graviditeten är bra. Jag har börjat träna nu igen. Jag har haft uppehåll på 3 veckor för jag har varit så sjukskriven. Man går till gymmet och gör lite grann. Jag tränar ganska mycket annars, det kanske inte ni vet. Men jag har lite muskler. Men det känns som att de liksom så här börjar tyna bort. Och direkt efter graviditeten så är det ju... Jag vet inte, några veckor man inte får träna alls. Så jag tänkte att det är bättre att jag tränar nu i slutet. För sen måste man ju bara läka. Och Gustav håller på och tjatar om att vi måste packa gravidväskan. Han är så säker på att att Benny kommer komma tidigare. Jag håller på att diskutera namn med honom. Tjejnamn tycker jag är så här, Ronja, Amanda. Vad finns det mer? Ja, men vi har några till Alma. Tycker de är jättefina. Men killnamn är vi inte alls överens. Gustav vill ha typ så här Jack och Ryan och hit och dit. Jättefint till er som har sådana namn, men jag tycker inte det passar till Matteo och Evelyn. Och sen det här med att det ska passa till syskon. Det är inte så att man går runt när man är vuxen och bara, jag heter Elaine, men min lillebror heter Rickard, det passar inte. Så det jag har tänkt på killnamn, jag gillar Evan. Skam? Eller Evan? Någon av de två, men det låter så likt Evelyn. Evan. Även Eksvärd. Jag tycker det är coolt. Jag tycker det är läskigt med BB-situationen. Att man kanske inte får plats. Så jag har en moster som är barnmorska. Jag börjar tänka på henne och bara, skulle du kunna förlösa mig? Och sen så min barnmorska på vårdcentralen i värsta fall. Om hon kanske skulle kunna rycka in. Vi har fått ganska bra kontakt. Alltså, det är bättre att man förlöser hos barnmorskor. Om man inte har sjukhusutrustning och allt det där. Och jag är mer rädd den här förlossningen. Att... Jag kunde inte sova häromdagen, för jag tänkte på att tänk om navelsträngen är runt halsen och hit och dit. Och... Vad hänt sen sist? Jag kan inte gå någonstans, men jag mår bra. Jag är inte så hormoniell som jag brukar. Jag höll mig på gott humör fram tills Gustav som min dejt som vi hade. Nästa vecka fyller jag år, 36. Då ska Gustav och jag ta in på hotell. Och så hoppas jag att jag ska få... Jag vill typ gå på pedikyr. Och så skulle jag vilja få lösa ögonfransar. Nej. Ögonfransförlängning. Så jag slipper dra på mig mascara. Sånt bra sätt att se piff ut utan att anstränga sig. Och så har vi massor planerat. Alltså mässar, besöka kompisar på landet. Och sen imorgon ska jag fika med en kompis. På lördag ska jag på middag med 2 tjejkompisar. Och på söndag ska jag på brunch med 2 tjejkompisar. Jag kanske har planerat lite för mycket saker för vad jag orkar. Direkt efter det här så ska jag bara sova. Gustav är så snäll, han låter mig sova och vila. Men träna är bra. Alltså, jag vet inte om ni känner igen det, men fan vad hände med rumpan liksom? Tog några våningar ner. Det är för att man inte använder rumpmusklerna, så det känns skitviktigt att göra. Och jag längtar tills han kommer ut, men jag längtar fan inte till efter förlossningen. Usch. Hur förbereder man sig mentalt för att få ett bowlingklot genom snippan? Alltså det är inte naturligt. Jag vet att folk säger det, men det är så naturligt. Ja, det säger man till kvinnor. Men fan, varför kan inte män få skita ut ett bowlingklot samtidigt? Så att man liksom är... Båda två har någonting att fasa för. Det här är ändå 3:e gången. Jag ser inte fram emot det. Och det är ni som inte har fött förut. Det värsta är inte att föda ut barnet. Det värsta är fan att kissa efter förlossningen. Då vet ni det. Från snippor till bowlingklot till födelsedagar. Jag hoppas att vi ses... Nej. Jo, jag hoppas att vi ses nästa vecka. För vecka 37
då är barnet klart. Och har ni några frågor så får ni jättegärna ställa dem i kommentarsfältet. Ni ställde några frågor förut som jag inte vet om ni hörde, men det var i alla fall att mina tatueringar är Gustav, Matteo, och så kommer Evelyn och den eventuella pojken eller flickan stå här. Och här är farfar då, Arne Bergqvist, hans namnteckning. Ja, men det var allt för den här veckan. Vi ses nästa vecka, ha det så bra.